Fan vet emot blod. Ja, missade du den där? Jag tror jag har sett den, du. Ja, ja, vad har du den? Ja, vad har du den? Vad duktig du? Ja. Ja. Ja, har du han här inne kanske, ja? Ja, sök då. Ja, det är fast, kom. Ja, sök då. Ja, har du han här inne i busken? Ja, där var han, ja. Här var han, ja. Är du för... Där, ja. Jag tar denna vägen, ja. Där, duktig kille. Duktig kille. Ja, titta. En liten galt. Jaha. Ja, en fin galt detta. Och det gjorde du bra, killen. Ja. Snyggt. Snyggt, ja. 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 Så ja. Tar man det bara lugnt så går det bra. Bra kille.